Okay, vi inte. Kronor. 25 kronor? Rosa och Berit! Nej, 25 000 styck. Jaha. Ja, men du vet, på Tradera och Blocket, det är hemsidor. Eller, du kanske inte vet vad det är. Men där kan man sälja saker mycket snabbare och enklare. Så nu ska jag visa. Nu ska jag... Så, det här är Tradera.com. Där lägger du ut massor av, om du vill sälja dina gamla stövlar eller vad du nu vill sälja. Jaså. Och ja, det är lite svårt när man bor på landet, men du får nog tag på en dator. Här är Blocket, här kan du också sälja massor av saker. I hela landet kan du köpa och sälja saker. Det är precis som en vanlig auktion. Och det här är ett sportblad som du vill läsa. Och det här, det är inte ens hälften av det man kan göra på internet till alla läsare. Bisman. Hon är på, satt hon och surfade i svistian. Och hon sitter där antagligen än.